Den allra, allra sista turen. Det blev en tur idag med nere på Södra Långsjön här på västkanten. Men inte så långt, men i alla fall kom vi ut och fick frisk luft och lite grillad korv också. Så det tackar vi för. Men och risken är fasen att det blir. Även att det kan se ut så här ruttet ibland på isarna, så kanske risken att det blir en tur imorgon också. Så att ja, vi ger inte upp, men efter det så får vi nog vara nöjda för säsongen. Tack och klart och slut ifrån TV 444 ute på Södra Långsjön. Hej!